Ner med höften bara. Där ja. Utsa Komi. Kom igen. Ja, nu ser vi håll där. Fortsätt så. Det bara trycka ner. Det bara hålla Kevin. Axeln mot ansiktet. Där ja, fortsätt. Håll där bara. Riska ingenting. Riska inget, Kevin. Kom in i Kevin. Det är bra, Kevin. Ja, det är, men det är som varje gång. Så, dra på. Du sitter Vasari för den andra. Jag ska pressa honom ner i hörnet nu. Där ja. Bra poäng till dig, Kevin. När han går upp på tå så vet du vad som händer. Bra Kevin! Kevin! Lite avstånd, vänta. Du kommer ta mig som domare hur länge vi ska vänta. Det var sista gången du sa det, nästa gång går du inte fram. Trevligt. Kevin! Bra Kevin! Bra! Där är det bra! Ja, fortsätt så, tappa inte garden! Håll av från där, in en gång, ja. Kom igen Hugo! Ja, kom igen Hugo!
Fram kvar, Kevin. Kedjesvepen! Kom igen, Kevin! Ses in på mattan. Bra jobbat! Bra, Kevin!